Kjell! Hej Louise! Hej Louise! Tackar för det, det är här du håller till. Den här figuren, den heter Kjellgrun heter den. Kjellgrun? Kjellgrun. Okej. Okay. Du ser, den ser lite elak ut men den är snäll. Ja, jag får hoppas det. Kjellgrun, förlåt. Hej, Kjellgrun! Ja, det var bra. Hej! Vad roligt att du ville komma. Åh, oh, är det Sverigedemokraterna? Ja, det stämmer. Hej! Hej! Oh, mår du bra? Jag mår jättebra, tack. Gör du? Du då? Jag mår också bra. Ja, vad roligt. Men jag är lite orolig. Varför då? Jo, lite orolig. Kjellgrun är lite orolig. Ja, varför? För att jag kommer från Australien. Okej. Okay. Du vill väl att jag ska vara här? Är ni seriösa? Kan du inte visa var du jobbar någonstans? Här brukar jag jobba. Åh, har du en telefon också? Ja, den står där. Åh, kan du inte visa telefonen? Här är telefonen. Och vilken fin telefon. Mm. Du, när vi pratade förut så pratade vi om min kompis som är zebra. Mm. För att de säger ju att du inte vill att alla zebror ska komma hit. Och det är det jag undrar över. Ja, vi vill inte att alla zebror ska komma hit. Men alla zebrorna, de vill ju vara här. Nej, det tror jag absolut inte att alla zebror vill. Mina zebrakompisar vill ju vara här. Alltså jag vet inte hur jag ska ta det här på barnnivå. Alltså gör det jättebra alltså. Du kan ju säga till Kjellgrun. Alltså du kan ju tycka att han är konstigt som har zebrakompisar. För det är ju lite konstigt att ha en zebra som kompis. Och det är ju väldigt kallt i Sverige och så. Men alltså nu ligger det ju orden i munnen på mig. Ja. Alltså jag tycker inte säga så. Jag tycker inte vi ska snacka om zebror. Nej men då stryker vi zebrorna. Jag tycker att det är roligt att skutta mellan olika länder. Ja, det kan du väl göra. Men jag vet vad jag tycker. Nej. Jag tycker det vore så roligt om alla bodde här. Om man ska ta in människor till Sverige så måste man ta en lagom mängd. För om du bygger ett torn med klossar till exempel. Ja. Och så bygger du och bygger och bygger. Då vet du ju att det rasar till slut. Men vet du, när man bygger med klossar. Då är det så roligt när det rasar, för då kan man bygga upp det igen. Vänta, jag skuttar efter. Vi har ett moment vi ska göra också är att Kjellgrun har ju med sig en present. Mm. Och då är det tanken i den här programserien att Kjellgrun ska då lyfta fram någonting ur pungen. Och då tänker Lisa att det är barn som tittar då. Ja, men alltså jag vill gärna veta vad det är innan du plockar fram det, så att Nej, men du får se, vi kör här nu så. För att annars får man inte liksom, man vill ju att du ska bli glad. Och nu är det dags för Kjellgrun att titta i sin pung. Pung, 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 pung. Kjellgrun tar fram. Jag har en present till dig. Och vet du vad det är, Louise? Nej. Jag har med mig kärlek. Vill du se? De är kära i varandra. Titta vad sött. De är kära i varandra. Ser du vad fint? Alltså vad är ert problem egentligen? Är det till något annat program? Det här är inte till något barnprogram, eller hur? Det här är till något annat program, eller? Vadå? Vad håller ni på med liksom? Nej, men de här är ju kära i varandra och Kjellgrun är jätteglad över det. Och det är min present då, att de är kära i varandra? Ja, kärleken är presenten. Om de två är kära, vad rör det mig då liksom? Alltså, förstår det är ju bara att du skulle bli glad. Kärleken är ju fantastiskt. Jag tycker att vi är klara nu. Du har gett din jättefina present, verkligen. Ja. Och då kan ni... Ja, det här var det sista. Det var sista var liksom kärleken. Nu har Kjellgrun pratat klart. Jaha, vad tråkigt. Åh. Ska vi vinka till tittarna? Ja, men det gör vi. Ja, vi vinkar till tittarna. Hej då.
Mm.